Du har AVP, du gör det där samma. Oh my fucking god, hur gick det där till? Ja men hur är det som med nu Sompe och välkomna ska ni vara till en liten ny Counter-Strike Global Offensive video, Road to Global. Och det är del 6 en gång tror jag. Och yes, jag kör på Mirage igen, jag vet. Men skitsamma, vi har i alla fall Victor med oss. Yes, som vanligt, dra fram skärmen, ni vet. Nu är det play mode, så nu drar jag fram skärmen. Och vi ska höja vårt ljud så vi kan säga hej till vårt lag. Och jag vet att jag körde på Mirage förra gången också, men jag ska strax förklara varför jag kör på Mirage igen. Hello. Thank you. Jag har smokat. Så han gav mig teknik. Jag kör teknik Kevin. Alltså fy fan vilken broder. Skitsamma. Glöm verkligen inte att tumma upp den här videon. Klicka på like om du vill se mer. Skulle kunna nå 200 likes. Skulle kunna smasha det, så vore det otroligt insane. Det här gamen ska försöka spela lite bättre än förra. Oj oj oj, vad händer nu? Vi får ju dicken serverad alltså. De är tre. En backside. Åh nej, nej, nej. Force and go be again guys. It's free win. Okej, så varför jag kör Mirage igen? Det är för att jag spelade precis D2. Jag tänkte bara, vi måste variera det, jag kan inte spela Mirage hela tiden. Så jag spelade D2 med Falken och hans polare Niklas. Och sen så kom vi med en grabb som lämnade gamet på en gång. Så vi spelade med bot hela gamet. Och vi hade en annan grabb som var AFK. Så det var 3 mot 5 och det var så jäkla tråkigt game. Härligt, vi är en trygg. Fortsätt inte. Borde göra det, Dada. Det är så jävla nice. Shit, en är dörr short. För korta. One door. Varför dör han inte? Hallå? Sådär ja. Nice guys. Jag säger det är free win att gå B efter man har förlorat. Det är en riktigt bra taktik. Skitsamma, så vi spelade så vi kom med en kille som lämnade på en gång. Så det var 4 mot 5 och sen hade vi en kille som var AFK nästan hela tiden. Så det var 3 mot 5 hela gamet och det var så jävla tråkigt. I go apartment. Så det var bland det tråkigaste gamet jag har lirat. Men därför kände jag bara, Mirage är det enda gamet jag kan lira på. Det är enda... smoke, så... Ja, jag går på alla. Det är den enda mappen jag kan lira på idag, så vi kör Mirage helt enkelt. Jag lägger flash. De verkar ha understairs. Jag håller connector. Död. Nice, eld där. Oh, just det här är fan inte facing. Aj. Varför dör de med bomben där? Bomben pushar lite. Död. Jag håller CT. Ja, gör det. Shit, jag kommer typ dö alltså. CT. Han tog mig igenom smoken. De äckade, så... Jag fick fucking 3 kills med scouten och en assist. Man är ju king eller vad är grejen? Stör på honom. Härligt. Härligt som... Eller Simon. Planta bara där. Ja, jag hör att han går i djungel. Ja. Defusing. Ja. Härligt. Jag tänker fan på AVP, jag känner mig stark. Ja, gör det. Tungt, det gillar jag. 3-1, du vet lag som pratar. Det är mums, det är mums. Samuel, kan jag få en P250 eller någonting? Ja, ta en tech. Går du mid eller? Gick jag mid, ja, följ med. Go away guys, I'll go mid with Lloyden. Jag ser ingen. En pushare han idag. Herregud. I go get one. Åh, det har ni i window. Nice guys. Shit vad nice. Nu går det bra gott folk. Förra gamet jag la upp, eller förra min Road to Global video, så var det inga bra stats från min sida. Och det ska jag ändra på idag. Även fast jag inte jag har inte lirat på 3 dagar gott folk. Det är därför inte kommit upp någon video nu på typ 2-3 dagar. Jag har vanligtvis lagt upp videos nästan varje dag eller varannan dag. Men det har varit så mycket med... Nej, han står höger sidan. Jag har haft skolball, det har varit skolavslutningar och det har varit så himla mycket grejer. Jag har inte kunnat sitta vid datorn på nästan 3 dagar, så det är därför inte det har blivit någonting. Jag har liksom inte kunnat spela in något. Men nu har jag sommarlov och nu kommer det komma videos. Jag ska försöka varje dag alltså, på riktigt. Och streama, så det blir nice. Tar han det här, då får han min kniv, vilken han vill. Ja. Samuel, du skulle ju kunna komma hit och streama någon gång om du vill, med tanke på... Ja, alltså jag gärna... Ja, Victor har ju fått fiber.
Och, fick det idag alltså. Och helt ärligt nu, YouTube, jag tror jag kommer få fiber om någon vecka. För de har hållit på i mitt område nu i flera månader, typ 2 månader. Och Viktors område höll dem på i... typ 4 dagar. Ja, så, och de verkar typ vara klara nu, vad jag kommer få. Nej, det kommer inte vara, shit, han måste haft asbra midspån. Så jag kommer få fiber ganska snart tror jag. Och då, gudsfolk, då blir det mycket livestreams. Och sen så även i min förra video att jag kommer bygga en dator. Och det kommer jag göra, det är bara att jag vill hitta liksom delar och sånt där. Och grafikkort som jag liksom behöver. Så att jag inte köper någonting så måste jag uppgradera grafikkort snart igen. Och grejer, så jag vill kolla runt lite så jag inte köper fel grejer helt enkelt. Men så det är mycket som händer här framöver. Det blir jättekul. Jag köper smoke, så smokar vi. Och bara lägger. Bro, you need to plant. It's very important. I'll flash out, go. Inte ett shit. Kör, kom igen. Bra! He's low, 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 low. Nice, nice. Jag vet inte om jag satt den. Nej! Det är bra, det är bra. Jag tycker vi köper alltså. För får vi plant nästa så kan vi köpa ändå. We should buy. Go for the plant. Ska vi köra picks? Kan någon köpa smoke så smokar vi av window och sånt. Kan someone buy smoke and smoke off for window and short and shit? What? Who? Long connector. Short connector. Dead short. Stairs one. Död. Three boxes. Nice. Gott folk, det är Dreamhack också. Och jag ska dit. Jag tänkte vara där alla dagar, men jag ska inte sitta där och spela så jag har ingen plats. Men jag tänkte vara där alla dagar, men nu är det ändrade planer. Eftersom Splay inte åker ner dit så kommer inte jag vara där alla dagar. Det känns lite jobbigt att gå runt på Dreamhack liksom i 3 dagar och inte ha någonting, inte ha en plats att sitta vid och spela liksom. Så jag kommer bara åka till Dreamhack över dagen. Jag kommer åka dit på lördagen. Och det kommer vara fanzonen då. Men det är Dreamhack som anordnar det. Och jag kommer kunna stå där. Det är, alltså jag slickar på det. Åh. Push inte. Push inte. One long. Last child. Fan, du lirar ju bra ändå alltså. Ja, jag lirar så jävla. Viktor sa att han skulle bli lite sämre eftersom han spelar facet nu i typ 3 månader. Jag var ju rädd för det. Ja, men som sagt, jag kommer till Dreamhack så åk dit på lördagen om ni vill träffa mig. Jag kommer stå i fanzonen. Jag kommer göra en separat video för det. Vilken tid och grejer. Men som sagt, ser ni mig på Dreamhack, kom fram till mig liksom. Verkligen, jag bits inte liksom. Jag tycker bara det är skitkul. Shit, two stairs. Mid bomb. Nice. Nice. Push mid, push. Go away, go away, go away, go away. Fast, fast, fast. Spring upp, connect up. Oh, jag satt. Ja, det var lite läskig rundan då. Ja, det var ju. Cashen är mycket alltså. Vänta, vad hände? Vänta, va? Vad hände? Jag har ingen jävla aning. Your teammate was awarded plus recruits. Jaha. Nej, jag har ingen jävla aning. What? Och han fick back attention här. Jaha, shit. Härligt. Tänk om live ban, alltså det hade varit så jävla kul. Ja, det hade varit riktigt jävla nice. Samuel, du får lägga ner mig när det gäller Instagram. Ja, men det är lugnt. nu laggar jag. What the fuck? Du har 5 ping, din jävel alltså. Han var i mid! Han var i mid där! Kör vi! Någon måste hålla connector, för jag kommer ta han i window tror jag. Blue, hold pit, pit. Drop the bomb. Hur missar jag det där? Det är taggen tror jag. Go B. Men vart är bomben? Är det ett skämt eller? La ni seriöst bomben i 10 spawnet runt. Vi har kunnat smoka ett kortare nu, Go B och haft. Härligt, de är nära, ta fram tecken. Nej. Det är bättre det än att jag inte får några cash, för de skulle döda mig efter tiden, han var ju palla så jag hade inte kunnat gå dropp. Jag tycker vi kör en rush B, vi vinner ju typ där. Rush B guys. No, go rush mid and smoke short and shit and go B. Bomb go house. Flashback.
Gå in med nu. Han är så low, brother av mig. Sighten, forest, forest, forest. Forest is low, very low forest. Du har den, Victor. House last, nice. Fan, det är fin halva. Jag gillar den. High five på den, 3, 2, 1. Ja, stanna bara i kitchen och vänta på deras push. De kommer göra det, de är nätter. Oh my. Alltså, de är överallt. En är kvar. Ett skott. Kula, en kula. Nej, han var low också. Min mus stod i tangentbordet. Det var, det var. Jag såg det, du bara stod slut på mousepad. Ja. Free shot. Tagged. Sight one. One car. Nice guys. What are you on? AK där, AK. Very nice run. Oh, thank you, thank you. Jag smakar slopp. Ja, det gör. Jag tror fan på nå, alltså, helt ärligt. Han försökte smyga. Alltså, det är 8 i MM. Alltså, jag fattar inte hur du kan orka försöka pusha i blåbarn. Det är kul. Du har AK nu, va? Ja. Smoka nere. Då är jag pusha faktiskt. Såg ingen. Ja, jag mollar. Palace clear. Inte clear, men nu blir... Oh, fy fan. En långt där uppe, jag vill säga. Alltså. Han får mig. På något vänster. Och det är med. Ja, nej. Nej, inte mig, inte mig. Snox. Tycker synd om Snox, alltså. Jag har varit i hans stor förut, alltså. Fem frallor. 15 deaths. Alltså, jag känner liksom... Det är synd om han. Jag vet hur han känner sig. Han är säkert jättebra. Jag tror fortfarande på han. Jag skulle droppa han en AP. Jag lovar, jag skulle gjort det. Ja. Inte den här rundan, men... Någon gång. Någon gång. Ja. Någon gång i framtiden. Mm. Sighten. Bra, jättefint, jättefint. Jättefint. Otroligt fint faktiskt. Otroligt jävla fint. Ja, kolla den här, kolla den här. Ja. Nej, det måste vara is. Nej, nej. Men då! Nej! 93, nice. Jag hade fått is. Nej, vadå 90? 93, CZ är fan den mest unaccurate fucking... Åh, hade 5-7 hade du fått den alltså. Skrave. Ja, jag vill gärna av. Du blir asbra med en 4. Ja, jag vet, jag är bäst. Ja, nej, men det där var fan fint. Ja, det där var jättefint. Mollar cash on. Nej. Så. Take ruschen. Kitchen. Jag lägger den. En till pelan där. En plant, lätt en plant. Jag är TP, hej då. Ja, du är galen att du drar fram kniven och springer där. Kommer stå kitchen nu till vänster. Han yep. Rörde du hoppa. Nej, han är nog upp. Åh, han är ju sämst! Vad gör han? Kan jag få en 4? Aldrig upp. Jag måste droppa han, jag är ledsen. Jag tror på honom. Ja, det ser jag synd om han. Kolla, jag droppar han. Alltså, hans stats... Det beskriver inte hans personlighet, som Victor sa. Precis. Det är liksom... Ja, jag tror på han. Aim in. Du har AVP, du gör det där, samma. Oh my fucking god, hur gick det där till? Nej. One slope, yeah, it's gonna be. Samuel, gör inte det där igen. Nej, men Victor, du får se sen på videon vad jag gjorde. Ja, jo, det var det. Jättefint. Last, very low. Alltså han... Vad gör vårt lag? Ja, men det tror inte händer liksom. Nice! Vart var han? Han hoppade här! Ja, oh, jag såg inte det! På kortet, man såg hans lilla hand. Vad fan... Det är så... Jag måste skriva upp den där, jag måste kolla det sen. Var det 13-8 va? 8-13. Fan, jag var helt borta, jag bara... Flashar, de flashar, jag behöver hjälp. De pushar. Ställ bara CT, låt dem planta. Ja, jag gjorde som du sa. Men jag ska testa den här strategin och gå och skjuta. Den är bra alltså. Ja, den verkar tipptopp alltså. Ska vi stacka guys? Dragon A, everyone, så... Nej, the slope. Wow, jag vart ju fan dinkad utav Snox alltså. Snox vart ju barbecue. Shhh. Kom. Och spraykontroll.
Ja, oh, inte Ace. Ah. Som, du är bara crazy, du är bara full stepping, man. Åh, det var botten. Jag bara, what the fuck gör han? Har du hans AK? Kan du? Ja, eller få dicka. Han får ju lucky shot i huvudet på mig. Skitsamma, nu köper vi och vinner. Kom igen nu, vi behöver två runder till. Där har vi, jag köper AP. Stay passive, don't rush anything. Watch nice. Stay A, stay A. What a round. Det är bomb B, bomb B, bomb B. Short, short one, he's going... Yeah, he's going B, short. Flasha inte nu, någonting, bara spela. Eller choka dicka. Jag gillar den. Pick up the AK, please. Han är jättelow nu va? Eller du skadar han lite va? Jag skadar 30 för honom. Ja, han träffar ett skott. Take off. Nice! Vi har 15 runder i alla fall. Det här är bra gott folk. Snälla, jag är med AP. Thank you. Sån där. Skjut. Ja, jag väntar så. Ja, Samuel. Nice! Nej! Good job guys. Good game guys. Sådär gott folk. Hoppas att fan tyckte videon var bra. Om du tyckte videon var bra, glöm inte att lämna en like. Nu fick jag en väldigt cool AG här. Skitsamma, glöm inte att prenumerera på kanalen om ni är nya, så missar ni inga videos i framtiden. Annars får ni ha det så bra, så syns vi i nästa video. Hej då. Peace.